Öppna bolag och kommanditbolag följer lite andra regler än firmor när det gäller bokföring. Till exempel är det inom personbolag obligatoriskt med dubbelbokföring. I ett personbolag, alltså antingen ett öppet bolag eller ett kommanditbolag, beror typen av bokföring inte längre på företagets storlek och omsättning. Enligt bokföringslagen måste alla personbolag upprätthålla en dubbelbokföring, vilket innebär att du behöver hjälp av en bokföringsbyrå om du inte själv är mycket kunnig inom bokföring. När en bokföringsbyrå hjälper dig med den ekonomiska administrationen kan du själv koncentrera dig på att sköta företagets verksamhet. Den bokföring du själv behöver göra är i så fall endast att ta tillvara kvitton och sammanställa fakturor. Alla företag som har dubbelbokföring ska en gång per år också göra ett bokslut. Ett bokslut ska göras i slutet av varje räkenskapsperiod. Vad är en räkenskapsperiod och när infaller den? Företagets ekonomiska uppföljning görs med 1 års intervaller. Ett sådant intervall kallas för en räkenskapsperiod. Ett företags räkenskapsperiod är normalt sett 12 månader och det vanligaste är att perioden börjar den 1 januari och slutar den sista december. I ett personbolag kan man ändå välja att ha en annan period på året som räkenskapsperiod. Till exempel kan man påbörja räkenskapsperioden den 1 september och avsluta den 31 augusti. Det kan vara lämpligt om sommaren är företagets högsäsong och det är då man har mest verksamhet. När du startar företaget kan du välja att ha en första räkenskapsperiod som är antingen kortare eller längre än 12 månader. Du kanske startar företaget i mars och för att senare kunna ha räkenskapsperioden att gå i takt med kalenderåret kan du till exempel välja att den första räkenskapsperioden är endast 10 månader istället för 12. Bokslutet är en årlig sammanställning av företagets bokföring och ger en bild av hur det har gått för företaget under året. Vilka dokument ska finnas med i bokslutet? I ett bokslut måste det finnas en resultaträkning. Det är alltså en förteckning över alla intäkter och alla utgifter som skett under räkenskapsperioden. Och resultatet visar om företaget under året har gått med vinst eller förlust. I bokslutet finns också en så kallad balansräkning. Det är en förteckning där man jämför företagets tillgångar med företagets skulder. Tillsammans med resultaträkningen ger balansräkningen en bild av företagets ekonomiska tillstånd. Balansräkningen visar också hur mycket företaget är värt. Du kan till exempel tidigare ha köpt dyra maskiner till företaget, vilket ökar företagets värde. Eller så kan du ha stora skulder, som förstås gör ditt företag mindre värt. Förutom resultaträkning och balansräkning innehåller bokslutet också en förteckning över de handlingar som ingår i bokslutet. Bokslutet ska också innehålla noter, det vill säga tilläggsuppgifter som rör just din bokföring. Ett bokslut som har granskats av en revisor ger ditt företag trovärdighet och gör att utomstående kan lita på ditt bokslut. Måste personbolag enligt lag anlita en revisor? Ett öppet bolag eller ett kommanditbolag kan av egen fri vilja anlita en revisor för att granska bokslutet, just för att kunna påvisa att bokföringen är korrekt. För relativt små personbolag är det däremot inte ett krav enligt bokföringslagen.
endast om omsättningen eller balansräkningen blir så hög att någondera ligger på 100-tusentals euro per år, eller om företaget har fler än några få anställda, måste företaget låta bokslutet revideras, alltså genomgå en granskning. Om du har ett väldigt litet bolag behöver du inte göra en revision. Som företagare kan du frivilligt välja att göra en revision av bokslutet, till exempel om du står inför att ansöka om ett banklån. För att banken ska kunna bedöma din återbetalningsförmåga kan den kräva ett reviderat bokslut för att lita på din bokföring. Den rapport som revisorn gör gällande ditt bokslut kallas för en revisionsberättelse. Ett personbolag måste ha dubbel bokföring och göra ett bokslut. Bokslutet görs en gång per år och är en rapport om hur det går för företaget. I större personbolag måste bokslutet revideras av en utomstående revisor. Små bolag kan självmant välja att göra en revision för att bevisa att bokföringen är korrekt